Hej, jag heter Fatmir Soyemeti och idag ska ni få vara med mig på gymmet där jag ska visa hur man kan träna som blind. En man med träningskläder står i en idrottshall med gymutrustning i bakgrunden. Jag brukar alltid börja med att värma upp och jag brukar värma upp på löpband för det mesta. Sen är de här löpbanden på gymmen, de är väldigt stor skillnad på hur tillgängliga de är för oss som inte ser. Det finns ju de löpband som är jättetillgängliga och det är liksom fina knappar och sådär. Sen har vi sådana här löpband som den här till exempel. Här är bara en touchscreen för att starta och välja program och sånt där. Det är helt omöjligt för mig. Men det som oftast brukar vara så, för de som har lite färgseende kan man säga att det är oftast lite grönt i mitten och där trycker man för att starta igång den. Som ungefär där ska det vara. Nu startar den. Precis. Så det kan vara väldigt svårt det här med touchknappar eller touchscreens på löpband. Men det som är bra med den här löpbandet just och väldigt många löpband på gym är ju de här handtagen som finns på sidan. Så den högra höjer hastigheten och den vänstra höjer ju höjden. Så man liksom får springa eller gå i motlut. Och det kan jag rekommendera när man ska bara värma upp. Att man har lite lutning på bandet. Man behöver inte ha jättemycket men lite grann. Och gå i ganska snabb takt. Sen om jag springer eller går är skitsamma. Men jag brukar alltid hålla ena handen på handtaget här. För då har jag koll på vad jag är på löpbandet i förhållande till allt annat. För om jag släpper här helt. Då har jag ingen aning längre. Då kan jag hamna var som helst. Så jag har alltid en hand på. Behöver man då ha fått panik eller vad som helst. Få stopp på den här. Då finns det alltid en stoppknapp mitt på. Som man trycker på. Och den här sitter där. Då trycker man där. Så stannar den.